Pig. Whip. Pig. Whip. Hej hej och hjärtligt välkomna till Bedrock säsong 2. Okej. Jag kan göra så här med en gång då så att alla kan börja prata. Vi kan introducera lite folk här då. Som vanligt så har vi Duel the Gaming. Hej hej. Ja men du. Hej hej. Sen har vi Watch Out for News. Hej hej. Hej hej. Och så har vi Fikon. Käften. Okay. Nytt för i år tänkte jag säga, men nytt för den här säsongen är att vi har med oss en... inte Jinx. Nej, men lugna ner dig. Det var som sist gång. Jinxen. Stoppa i skjortan. Och så kan du... Hallå? Valpsko! Hej! Hej! Jag stod ju här hela tiden. Vad busigt. Stått och väntat här igenom hela säsongen. Ja. Och sen har vi The Myth, The Legend, eller vad vill du säga? The Myth, The Man, The Man, Legend. The Myth, The Legend. Mannen, myten, menisken. Just det. The Jinx. Hallå, hallå. Vad är en meniskel för något? Det är något som sitter aning. I benet, är det inte det? Ja, det är något med knäna, tror jag. Okay. Ja, någonstans där. Vad heter modpacket Whippet? Ja, det ska jag berätta för dig. Det här modpacket heter... Det ska jag faktiskt ha softis för berätta. Bevo Techpack eller Technicpack. Det heter jag faktiskt. Bevo Techpack. Och det finns i AT Launcher. Precis samma launcher som vi körde förut. Jajamän. Men vart spikade för en kvart sedan att vi skulle köra här. Typ. Ja. Ja, så att det är jag tror att folk kan ha lätt att hitta det här modpacket som sagt. Ja, det tror jag. Och det här var det ju massa tekniska grejer som sån här i motorer och fast det quarries också kanske. Jag tror det. Men jag tror det finns Ender Quarry. Nice. Okej. Okay. Sen kan vi nu samtidigt berätta då att eftersom det var väldigt många som ville ha den förra världen nedladdningsbar till Resonant Rise-världen där vi körde förra säsongen, så kommer den komma ut så småningom, så fort vi har fått upp vår Bedrock-hemsida, så kommer alla våra säsonger hamna på den sidan. Så no worries. Håll i hatten bara så kommer de. Det var ett väldigt okrävande pack, verkar det som också. Man det här, bra, det här är jag. Ja, till skillnad mot det vi testade precis innan. Har du kyckling i halsen? Ja, jag har faktiskt det. Så att jag tror att man kan klara sig även på en lite sämre dator. Nytt för den här säsongen är också att vi har krympt bedrockträdet. lite mer den här gången. Så vi ska bygga en plötig liten by här. Japp. Detta kan vi också platsa i. Detta kommer då vara spån och... jag tror att vi kommer gå över till egna samtal. Just då. Ja, det gör jag. Göra. Jag trodde det var en struts där borta, men det var en häst. En struts? Häst? En häst! Jag såg huvudet åka upp och ner. Älg! Som vanligt så får ni bygga precis hur ni vill, bara vi bygger tillsammans i... En liten spån. I en liten spån här så att det blir gemütligt och trevligt. Och mysigt. Och mysigt. Ja, det blir skitbra. Nu kör vi. Nice. Ja, nu kör vi! Hoppla, hej då! Hej! Hej! Hallå, hallå! Hej och välkomna tillbaka! Åh, tjatan! Vad hände? Vad var det för jädra effekt? Jag blev ändrad, eller vad ska jag säga. Vad heter det? Nedrad? Alltså nederportalseffekten. Du också den? Ja. Ja, det gjorde jag med. Välkomna tillbaka i alla fall. Där försvinner softis. Frågan är vart vi ska bo någonstans. Jag säger här. Det säger du, ja. Jag kom på en annan idé. Ser du här borta på bergen här? De bergen som är raka. Ja, ah, där bygger en kliff. Ja, längs hela berget där. Oj, längs nu hela kanten. Kommer en massa creepers. Jag går åt andra hållet. Längs hela kanten. Ja, det gör du faktiskt. Längs hela kanten där att vi har någon sorts brosystem eller... Oj, herregud. Yes. Avsnitt 1, spränga sönder hela världen. Avsnitt 2, bygga upp det igen. Nu dör jag nog. Nej, det gör du faktiskt. Gud, vad är det där för bakåt? Wow, kolla på den här hjälmen. Oh, jävlar, det kom en pil. Kolla på den här hjälmen. Ja, jo, du har skelett i ryggen också. Ja, du har ett skelett i ryggen. Ja, det är lite. Jag har ett hjärta kvar. Ja, det gör inget. Där dog du. Körde vi hardcore, eller hur var det? Jag vet inte. Jag tar och går bort mot våran tilltänkta plats då. Ja. Yeah. Jag tror att vi får nog gräva oss in i berget här. Det tror jag med. Det här är min gravsten. Kan vi inte bygga något coolt på vattnet här? Någon sorts, vad heter det, broar och skit? Ja. Yeah.
Shit, vad mycket mobs du har runt dig. Säger du? Nej. Jag fick dålig! Jag tar och fixar lite verktyg här då. Eller något ish. Du, det är ju en flygande ö här ovanför oss. Ska vi ta och bo där istället? Nej, nu kör vi Cliff Richards. Ja, in i berget och så tänkte jag på mitt i mitten av det berget om man bygger liksom glasfönster utåt liksom. Ja, det kan man göra. En typ en panel av fönster eller en hel vadå Cliff Richards? Ja, men Cliff var... Richards, vad med det? Nej, du är dålig. Du har en dålig ordvits och du är ännu sämre som inte vet vem Cliff Richards är. Jag vet. Känner igen det där? Cliff Richards. Är det en Rolling Stones? Ja, musiker i alla fall. Du vet inte vad det är heller. jag vet att det är en musiker, det räcker så. Jo, jag vet att det är en musiker, men vart ifrån? Är det Rolling Stones? Nej. Jo. Nej. Jag vet inte vart du är. Kommer bli hatare för evigt. Jag står ju här vid kanten, du sprang förbi mig. Jag ser. Det var så mycket mobb så att jag står här på... Och alla jagar dig. Ja, det är tydligt, jag är så snygg. Det är inte därför de jagar dig i framen. Ja, de är avundsjuka. Jag tar och bygger mig upp här så vi ska slippa mobbsen faktiskt. Jag ser inte ens ditt namn. Nej, men det är för att jag är OP. Jag bygger mig upp på berget här, säger jag. Ja, det sa du. Upp i Seasonal Forest. Hopp. Det är säsongens djungel. Mm. Rätta mer. Med smak av höst och gammal öppnade löv. Gammal möglig blåbär. Berätta mer om mögliga blåbär. Som älgarna har urinerat. Här, nu har jag dig, nu har jag dig, här är du. Shit vad du ser ut. Du ser ut som mig. Ja, jag vet. Varför ser du ut så? Hur gjorde du det där? Jag vet inte, vadå? Hur fick du mitt huvud? Tydligen så... Har du det? Det är dogsaftigt. Det är dogsaftigt. Du, yeah. Seriously. Aha! Det var buggat huvudet. Så att när jag tar upp det så är det, vad heter det? Mitt eget huvud. Spåna i trädet. Det där lilla bedrock-trädet. Ska vi göra något verktyg eller vad fan sysslar du med? Ja, det tycker jag. Det låter bra. Så där ser folk att jag får achievements här nu, eller? Jag vet inte. Det är inte samma effekter som... Ser du att jag får achievements? Nej. Det står inte i chatten någonstans? Nej. Åh. Ja. En spade kan vara bra, har jag hört. Det tycker du, ja. Yes. Nu ska vi se. Vi kan gå igenom lite vad vi har här. Vi har 159 olika blad på... Det finns lite att göra, så att säga. Fan är det här? Jag tycker vi gör en Ghostwood Seatback. Vad fan är det här? Vad? Är jag inne i någon sorts jävla... Hur går man ur options? Inventory? Escape. Cheat mode? Kan jag ens använda det? Ja, jag tror det. Wow! Varför fick jag börja med det? Alltså? Jag vet inte. Vi går in, är det det är recipe mode vi kör, va? Ja, exakt. Nice, så. Ja, nu ska vi se, hur många block inåt ska vi vara, så att säga? Alltså typ 3. Och sen alltså, jag tror vi kan ta bara här någonstans, här, och så gräver vi oss bara rakt ner här. Yes. Ja, här hade vi fått lite hjälp. Nej, det var... Det var nog bättre än vad det såg ut faktiskt. Det var faktiskt mycket... Det såg bättre ut än vad det var. Åh, Jesus, vi måste fixa några bättre verktyg än det här. Alltså, vad är det här? Träverktyg? Det är sånt som du sysslar med, liksom. Nej, jag sysslar med sten. Ja, det gör du. Så... berätta mer. Jag har i alla fall... Agyrsås, ja. Jag har sten nu. För de som inte vet, varför har det bara kommit upp ett avsnitt? Ett avsnitt vad? Om dagen här på Figwhip. Nej, för jag har varit i Spanien. Alltså, jag fick en jättearg fråga på AskFM. Men hur har ni lagt upp avsnitt överhuvudtaget då? Det är därför att vi förinspelade naturligtvis rätt många avsnitt innan jag skulle åka. Sen hann vi ju inte spela in riktigt så många avsnitt som folk ville. Och nu börjar det dras åt sommar också. Och eftersom jag inte alls sysslar med YouTube som någon sorts arbetsgrej och faktiskt inte ens i närheten kan göra det för att klara mig på det, så jobbar jag ju liksom.
Och i och med att det börjar bli sommar nu så är det också väldigt mycket jobb för mig. Så vi får se hur det blir med det där med dubbla avsnitt. Totalt liksom. Ni märker det helt enkelt. Det kommer, målet är ett avsnitt om dagen minst. Och sen så dyker det upp annat, så dyker det upp annat helt enkelt. Precis. Precis det. Jag gör så en kista. Jag tror att de flesta faktiskt förstår det. Men det är några som... Oj. Whoop. Det var jag. Inte jag, nej. Det var jag. Jag tror att de flesta förstår det faktiskt. Alltså att man inte har tid när man jobbar. Ja, det var någon som rageade på mig också faktiskt. Det är en ask-fråga. svaret, den som rageade på mig fick svaret svart konst. Jag tyckte det var ett bra svar. Ja, jag gräver typ här. Du, de här är ju maten som man får ut av Pam's Harvest Craft. Det är de hela en halv köttklubba. De kanske bör tillagas. Ja, det var typ gurka. Ja, men det är mest vatten. Och äggplanta. Och det är också mest vatten. Det är det, ja. Ja. Nu ska vi se här. Jag tar och fan hoppar ner här ett snäpp. Och så börjar jag... Jag undrar om inte vi ska ta... om vi ska göra någon sorts brogrej ner eller trappa ner i vattnet härifrån. Ja, så man kommer lätt upp och ner. Och så ner till upp och ner. Brosystem. Ja, ner kommer vi nog lätt oavsett. Tror jag. Faktiskt. Bara så vi får en liten start här. Ja. Har du hittat någon kol? Nej. Har du gjort, nej. Jag tänkte att om jag sticker och hämtar lite vad heter det? Sand. Så vi kan smälta lite glas. Vi är så jävla fel ut egentligen. Ja. Vi borde egentligen ha mat som prio liksom. Ja, vi måste ha tak. Ja, men alltså mat i och för sig. Ska vi odla? Ja, det får vi nästan göra tror jag. Det är nog det lättaste tror jag. Ja. Annars måste vi gå och leta efter mobb så vidt. Oj, aha, det är din trappa här. Ja, jag grävde ner där en sväng för att få ta lite sten så jag kan göra mig ett par ugnar. Berätta mer om ugnarna. Hur många ugnar du har? Hur många ugnar har du? Nu hittar jag kol. Jag har också Fiskkol. Nej, inte fiskkol. Nej, fiskkol. Okay. Det är en ny sorts kol. Grönkål, fiskkål. Fiskkål. Kommer du ihåg när vi pratade om kol den första avsnittet i... Jag minns det som det var igår. Fan, vad det för någon... Moget var nostalgisk efter ett halvår. Ah, jag minns det som igår. Du, där uppe du håller på och sysslar och pysslar med. Ska vi ta och bygga någon sorts... farm där uppe, eller? Ja, någon typ av tratt. Ja, någonting i alla fall. Jag kommer upp till dig nu. Mm. Sen tänkte jag, järn kan ju vara aktuellt också. Järn är ganska aktuellt. Typ till en hink så vi kan få upp vatten. Fan, vad det mer vi skulle göra? Ja, det är rätt mycket maskiner faktiskt. Maskiner och grejer. Vi har precis börjat, vad är det vi skulle göra? Wow, här var ett hål. Oj. Vart hade du... Berätta mer om ditt hål. Jag missade vattnet. Hade du slängt upp dina ungar någonstans? Ungar? Nej. Nej, okej, det är ungar. Vattnet för. Du är dålig. Jag kan kolla lite vart folk är här när vi ändå är här borta. Där är vårt chat för noobs. Där är Genex och Valpskott. Jag tror att de skulle spela lite tillsammans detta matpacket. Du! Ja, det är jag. Den här revan, the rift in the... Är det... Rift in. Ja, är det dit man ska gå och kolla efter järn nu i början, eller? Jag vet inte. Nej! Jag hittade gravel! Ja, vet du vad? Vi har ju Tinkers... Vad ska jag säga? Vi har ju Tinkers Construct med den här. Ja. Nej, det hade vi inte. Gud. Tinkers... Nej, det hade vi inte. Jag trodde vi hade Tinkers Construct. Gud, du blir alldeles för exalterad för någonting vi inte har. Ja, för att då hade vi kunnat smälta. Det kan vi faktiskt inte. Du, jag hittade iron gravel ore här som jag inte kan tydligen hugga. Varför inte det för? Jag vet inte. För det var det vi behövde, järn. Sen måste jag gå och hämta mina saker för jag gick och dog. Jävla korkat faktiskt. Det var lite dumt.
Här är det ett hål igen. Undrar om jag går ner. Jag fick körs. Och här nere är det en massa järn i det här hålet. Nej, jag kommer att hämta mina saker först, sen kan jag gå och hämta järn. Vad sa du? Du fick körs på det? Ja. Yeah. Berätta mer om ditt pop the cherry. Pop the cherry! Är det blackberry bush det här med? Det gör du faktiskt. Då får man en halv mat av, tror jag. Ja, men bättre än ingenting, som jag brukar säga. Det brukar du faktiskt inte säga. Vad brukar jag säga? Det är mycket konstigt. Här är det vatten ifall vi vill odla längs ån här. Ja. Yeah. Är det inte de här träden som... Jo, det är det! Vadå? De här bambugrejerna som när man slår på botten så dör allt. Eller ramlar ner. Oj! Det låter brutalt. Ja, det inte dör allt, men så ramlar allting ner i alla fall. Det gick inte, nej. Nej, inte allt. Men stammen? Stammen försvinner faktiskt. Jag tror att man kan använda dem som pinnar. Jaha! Vad säger vi om det nya GTA som har kommit då? Eller nya, fan funnits ut i två. Men det är till PC, det är till en riktig... Oj, dra mig i... Nu har jag ett halvt liv här. Det är bara för så kort. nej, men det är nog... För övrigt, det är väl guldtuben typ idag? Igår? Eller något? Jag kommer inte riktigt ihåg. Eller är det nästa vecka? Ja, det är nog nästa vecka faktiskt. Okej, då ska jag vara på Skansen och så kan man träffa oss där. Skansen! Gröna Lund får väl ändå hoppas att du menar. Det är väl close enough. Det ligger i Stockholm. Du menar det är bara massa djur eller vad? Exakt. Det är väl djur på Gröna Lund också. De springer runt där och är sockerstinna och jävliga. Du, har de någon mat eller? För jag har ett halvt HP. Jag har en creeper och två blackberries. En creeper vill jag gärna inte ha. Creeper? Ja. Ska vi se vart du är någonstans då. Det här var ju cool. Det är en jättestor karta. Nej, vad fan tog waypoints vägen? Där. Ska se. Jag ser inte det alltså. På kartan? Nej, du får väl där är du. Fan. Har du någon... du har ett svärd. Har du någon mat? En blackberry. Två. Ja, jag behöver typ 8 ifall jag ska kunna få. Ja, du får väl mitt cherry också så ska jag steka en kyckling. Ja, jag behöver den kycklingen också faktiskt. Fy fan, här var du ute och jagade mat. Ja, men jag gick och dog. Det var ju inte, det var ditt fel. Jag har ett bi till dig också. Ett bi? Jag har ett drottningbi. It's a queen bee. Den kycklingen tar. Det ligger ju en kyckling till dig ju. Här är det. Ja, den tar jag också. Så. Okay. Allt till mig. Ja, men det dör folk. Ja, det dör folk. Jag vet inte om vi kör på hål faktiskt. Ja, jag har bara dött en gång. Ja, jag har också bara dött en gång. Nej, ja. Det gjorde vi nog inte. Vi kör nog på normal, tror jag. Klick, alltså. Det gjorde jag. Nu ska vi se om jag återigen här då kan ta och fokusera på det jag skulle göra. Vad var det jag skulle göra förresten? Du är så jävla du är lika fokuserad som en påse torsk. Så här, fast påse med torsk är inte det värsta. Nej, det är inte det värsta, men de är inte så fokuserade. Nej, speciellt ifall de ligger i en påse med döda. Nej. Men du, eller Tinkers, vi har ju visst Tinkers ju. Ja, Tink. Varför hittade inte jag det när jag sökte Tinkers. Nej, fan. Här är ju Tinkers. Det här var märkligt. Varför står det 11 p.m. just nu? Jag vet faktiskt inte. Tool. Forge. Jo! Vi har Tinkers. Då behöver vi gravel och... vad är det? Sand man smälter ihop, tror jag. Eller lägger ihop. Så det blir någon sån där konstig grej. Du har inte jobbat med Tinkers någonting, va? Nej, det har jag inte gjort. Jag har inte jobbat så väldigt mycket på senaste tiden. Vet inte om jag tycker om den här idén. Ska vi verkligen vara inne i det här berget? Nej. Det är så jävla högt. Det verkar jobbigt. Det blir lite så här jobbigt när man ska gå upp och ner, kände jag så här spontant. Det lät som en jävligt trevlig idé att vara uppe på berget. Ja, nu tar vi med oss allting som vi har gjort och skaffat ett avsnitt och så går vi ner i spån istället. Där vi faktiskt kan vara på ytan. Jag tar med ditt huvud också. Det går bra. Det går bra. Jag tar med mitt huvud också.
Har du också? Ja, jag hade, jag dog där, så att nu sticker vi. Och hopp. Hello. Yolo. Jag tror att det är clay och vad är det här? Saltblock. Nej. Sand som man lägger ihop, ska vi se. Eller är det? Nej, det är nog gravel och clay, tror jag. Har du gravel på dig? Så man får sån här grout eller vad det heter. Där fick jag en graphite bar. Var fick jag den ifrån? Hur fick jag graphite bar? Har du gjort den? Jag vet inte. Nej. Den kanske är en sån här random spawn chosen som när man harvestar. Wow. Nu ska vi se. Var det sand och clay? Nej, det var inte. Det har jag testat. Jag kommer då. Hur är Rumpelstiltskin? Vart ska vi bo? Mitt i spån, nu skiter vi. Vi tar den. Alla de andra ja. Har ju gått runt. Vi kan ju bo mitt i spån. Så. Då börjar jag sätta upp. Ja, det är fan rätt. Så kan vi bygga oss ner i backen där. Oj. Istället. Där försvann alla hallon. Hallon? Ja, jag hade hallonbuskar. De bara drutsch. Försvann. Vem var det som åt upp dem då? Nej. Ja, okej. Det var konstigt bara. Ja. Nu kommer de tillbaka. Nu tycker jag vi tar det här stället. Så, vi claimar detta stället nu. Yes. Så. Det här är vårt ställe. Det där är inte fint, för nu kan vi inte öppna. Ja, det var jävligt obra. Varför gjorde du så? Varför satte du kistan under? Det var inte jag, där såg jag UFO. Vart då? Ditåt. Vart då? Ditåt? Ja, men då är de inne i berget då. Ja, kanske med. Nice. Så, då claimar vi spån helt enkelt. Det är väl en dålig idé att gå härifrån från första början. Jag vet inte om kom på den idén. Ska vi hänga dödskallar? Det tycker jag vi ska göra. I hela trädet. Ja. Där får jag hänga och där får du hänga. Men vad gör han? Han går runt. Satt han ut där? Nej, det var jag som gjorde förut. Okej. Nu behöver jag mat. Runt våra träd så jag fattar ingenting. Det är ju våra träd liksom. Från och med nu. Är det bara här? Nu kan jag sätta en sån här uppe på. Ska fan bygga en till sån här bara för det. Ska vi bygga en temporärstuga eller? Det tycker jag vi kan göra. Då bygger jag en temporärstuga. Vanlig ok? Ja, det låter bra. Och klassiska. Men så... Och. Vad? Börja inte en mening utan inte avsluta den. På ingenting. Nu gör jag så här. Jag tar och... Har du några seeds på det eller någonting? Whatsoever som vi kan plantera? Allt jag har jag lagt i kistan. Så nu kommer jag dunka upp lite temporärt... Åh nej. Ja men du. Inte spräng våran stad det första du gör. Ja, nej, det var inte jag som sprängde. Om man ska vara noga. Du förresten, vi kan ju göra lite såna här facklor. Det kan vi göra. Vi har ganska mycket kol nu. Ja, det är tack vare mig. Nej. Ja, bland annat i alla fall. Ja, du, det är tack vare mig också. Jag sätter ut lite såna här facklor. Jävla cred-stealer du. Va? Du är cred-stealer. Nej, det är inte. Påse. Fan, jag behöver jättemycket. Påse? Åh. Oh. Jag gillar de här blommorna som fladdrar i vinden. Nej, men fisk. Vad fint min gravsten hamnade. Jag blev nailad till väggen. Åh, oh, shit. Du, det är kycklingar här. Ska vi ta dem? Ja, ta dem. Och en gris. Nej, vi kan inte döda dem. Det är bättre att vi tar och... Ja. Nej, men fist. Ställ. Alltså. Nu där. Igen. Du, jag undrar en sak fick jag. Om du istället hjälper till och facklar upp. Skulle inte du fackla upp här? Jo, jag gjorde det. Ja, inte tillräckligt. Jag kan fackla upp lite mer då. Du, vi har fått en questbok här förresten. Ja, trevligt. Ja, finns det någon quest i den? Nej. Jo. Nej, men inte till. Ja, jag facklar upp här då. Ja. Jag fattar inte varför du får alla mobs på dig, men okej. Därför är jag snygg. De har en sjuka. Kan du inte bara... Har du inget vapen eller någonting? Jo, men det ligger ju i min ena grav som inte är den andra. Du är ute efter mig. Ja, fan. Han är ju jätteont också. Ja. Så. Varför gör han ont? Slå han så. Jag har två nya skallar. Så, nu sätter jag ut kukomberna. Vad säger de om trädet? Nej, men sätt ut dem lite mer random. Jag tänkte vi skulle ha en tävling. Den som har dött flest gånger, menar du? Ja.
Nej. Kan man inte sätta dem på varandra? Där kom Jinx. Fan, det dör folk kors och tvärs här alltså. Nu kommer det zombie. Sätt ut alla... Har du någon... Nej, just det. Det visste du inte det. Death counter, please. Plix! Vad är det där? Fallen Knight? Nej, nej. Gå inte fram till den. Ja, men han dör. Okay. Nej. Vad gjorde jag nu? Ris. Jag tänkte precis säga det. Eller jag... Sa jag det? Eller? Nej, du sa ris. Ja. Bara. Men hur sätter man... Du, det kommer den här med spaden. Ta han. Ta han. Trattar överallt. Ta. Inte ner. Nej, men nu förstör du här. Ja, han tappar gärna. Ja, där kom Madlus. Ja. Varför dör folk? Ja, det är en bra fråga. Eller, nej, jag tycker att vi tar och avslutar här innan det blir för mycket dödsfall. Dödsfall. Nu är det bara Valpi som inte dött, ja. Så ses vi i nästa avsnitt helt enkelt. Det gör vi. Glöm inte att trycka tummen upp. Och så kan man prenumerera om man inte redan gör det. Vad har hänt med dig då? Varför är du så jävla gemütlig för? Ja, jag vill alltid trycka. Nej, det är du faktiskt inte. Nej, det är du inte. Jo. Glöm inte att trycka tummen upp och glöm inte att prenumerera ifall inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Skriv i kommentarerna vad ni tycker. Hejdå! Hej, hej, där är jag. Stack det. Jag skiter i det där. Jag skiter i det där! Big whip. Big whip.